Ha? Var snabb. Okej, ja. Ja. Kan vi gå? Det går ner här. Okej, gå då. Vi går upp på andra sidan. Han sa att det fanns pizzeria där, så vi testar. Du får bestämma, åka tunnelbana i en station eller testa det uppe? Testa uppe. Här uppe? Okej, ingen tunnelbana. Vad går jag? Trafisk, Varför är hissen så snabb? Åh, den är snabb här. Många känner den jättelångsam. De har gjort som den har eld i baken. Hissen? Ja. Ja, eld i baken. Som vi alltid säger, eld i baken. Men nu har jag egentligen rätt. Man har ju eld i baken. Hissen? Ja, men den åker inte så snabbt. Ja. Oh, great.